Jag läser i Lukas evangeliet 21 kapitel, verserna 25-36. Jesus sade till sina lärjungar: tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna. Och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen. Till himlens makter ska skakas. Då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. Ty när allt detta börjar, räta på er och lyft era huvuden, till er befrielse närmar sig. Och han gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När de börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni när ni ser detta hända att Guds rike är nära. Sannerligen, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Var på er vakt, så att inte era sinnen fördunklas av omåttlighet och dryckenskap och livets bekymmer. Annars överraskas ni av den dagen som av en snara, för den ska komma över alla som bor på jorden. Håll er vakna hela tiden och be att ni får kraft att undfly det som väntar och kan stå upprätta inför människosonen. Mitt bland apokalyptiska bilder av kaos och ångest så ger oss Jesus bilden av fikonträdet. Ofta har texterna tolkats som att allt måste bli mycket värre innan det kan bli bättre. Men så är det inte för träden. Träden, de bara är, bidar sin tid i förväntan. De är inte döda, men i vila. Och det blir så tydligt på fikonträdet. Gatet som ska bli ett fikon nästa höst finns där redan nu. Så är det inte på något av mina andra fruktträd eller bärbuskar. Och nu ska det lilla gatet ta sig genom frost och vinterstormar. Vi kan oroa oss. Hur ska det klara sig genom minusgrader och obarmhärtiga värmeväxlingar i mars? Nu finns inga förutsättningar för det att växa. Det måste vänta på våren. Då kommer det åter börja grönska och svälla. När löven spricker fram. Förra söndagen fick vi ta emot Jesus som förkunnade ett jubelår. Men under jubelåret så låg marken i träda. Det var en vila också för jorden. För allting behöver tid för att samla kraft. En väntan för att det som ska komma ska bli möjligt. Apokalyptiska texter, de kan fungera lite som vid behovsrummet i Harry Potter-böckerna. Det går inte alltid att hitta in, finna öppningen. Men i tider av stor nöd, när du verkligen behöver, kommer dörren att öppnas. Det är texter tillkomna för att rädda oss när det är riktigt illa. Om du är nykär eller strålande lycklig, så är det lätt att gå förbi utan att alls förstå vad som finns där bakom. Det är kanske inte fel, för då behöver du det inte. Och de apokalyptiska texterna har använts både för att ge uttryck åt och för att försöka dämpa människors ångest under mycket svåra tider. Bibeln är föränderlig i hur vi läser den och hur den läser oss, även om den i sig är densamma. Vi ändrar oss och därmed hur vi tar oss fram mellan texterna. Vilka kopplingar vi ser och vilka tillflyktsrum som texterna vill ge oss.
platser att härbärgera det som är svårigheterna i våra liv. Och apokalyptiska bilder talar om erfarenheter som du kommer känna igen på djupet först när du delar dem. Då tröstar de. Då speglar de våra liv på ett särskilt sätt. Och vi ser och förstår att vi inte är ensamma om att ha gjort de här erfarenheterna av livet. Och Gud själv vet precis hur det är. Vi behöver starka bilder för att bära det som är svårt. Just nu är vi i en tid när det är svårt att hålla rädslan på replängds avstånd. Vår dödlighet gör sig påmind i varje nyhetssändning. Och oron för dem som vi älskar finns med oss genom varje dag. Då talar Jesus till oss om det som hotar och hur vi kan härda ut i det. Det handlar om våra tankar. Att inte låta livets bekymmer fördunkla våra sinnen. Att somliga tankar behöver vi hålla ifrån oss. Så att vi inte förlamas av skräck. Men det är svårt när man är rädd. Vi behöver påminna oss om att vi inte är ensamma. Att Gud är med. Så att inte modlösheten slår ner vår blick. Så vi inte ser de händer som sträcks emot oss. Att vi vågar lyfta blicken i tillit och ta emot all den hjälp som människor och som ordet vill ge oss. Tröstens och uthållighetens Gud får bära oss igenom. Fikonträdets blomning står för hoppet som människosonen bär med sig. När människosonen är nära blir kvisten mjuk. Och bladen spricker ut. Det kommer en tid, skriver profeten Mika. När var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd. Och ingen ska hota honom. Hoppet är att även det som varit förvissnat ska få nytt liv igen.